En film bjuder dig på om ett ögonblick. En hyfsad en till och med. Jo, sån är jag. Bjuder jag så bjuder jag ordentligt. Bad Boys 2, Miami-poliserna Mike och Marcus är tillbaka igen med ett nytt uppdrag där de undersöker flödet av ecstasy till Miami. Och så börjar det hetta till mellan Mike och Marcus syster. Will Smith och Martin Lawrence som snutarna förstås. Och Peter Stormare. Nej, det är inte han som spelar syrran. Hade i och för sig blivit en intressant vändning i filmen. Men nej, han spelar rysk maffiaboss. Bad Boys 2 alltså. Börjar strax. Programmet presenteras av elskling.se. Tjänsten där du jämför elpriser och byter elavtal. The Klingon Empire has roughly 50 years of life left. Don't believe, don't trust. Ett sista uppdrag, en insats för fred. Atoms, the future. Kan orsaka det värsta kriget hittills. Incoming. This is fun. Lock it alone. Fire. Star Trek 6, The Undiscovered Country. Fredag 21.00 på sexan. Allt kan förbättras. Och då menar jag allt. Vi älskar att utmana oss själva. Och när vi lyckas känns det bara fantastiskt. Därför har vi utvecklat en ny formula. Den enda antiperspiranten med Motion Sense-teknologi som frigör extra fräschhet när du rör på dig. Nya förbättrade Rexona, så att du kan göra mer. Rexona, it won't let you down. Går du och funderar på en ny säng? För om du gör det och väljer någon av våra utvalda sängar så får du just nu tillhörande huvudgavel på köpet. Välkommen till Mio. Tillbaka från en härlig semester fylld med minnesvärda ögonblick. På önskefoto.se skapar du enkelt en personlig fotobok med bilderna från sommarens bästa stunder. Den finaste fotoboken gör du enkelt själv på önskefoto.se. Dags att damma av sexan-projekten igen då. Damma av? Vi visade ju film igår, tänker du. Ja, men det är väldigt dammigt här. Will Smith och Martin Lawrence, Bad Boys 2.